Ja, to kamper med tre dagers mellomrom, begge på Ullevål. Fått besøk på podiet av Lars og Perry. Det altså Slovenia 13. oktober og Bulgaria 16. oktober. Før vi går på tropp, så starter litt med vår kommende motstander, Perry. Hvis vi skal si noe overordnet om Slovenia, hva det som venter oss? Ja, Slovenia, det laget som de har fått veldig dårlig betalt i de to første kampene. De har jo to tap, men de har jo vært best i begge to, og sånn kan jo fotball være noen gang. Det et lag som har veldig mange, kaller balltrygge spillere, da, som spiller bra klubber rundt om i Europa. Vi har fra Serie A, fra Empoli, Sampdoria, Spal, Atalanta, og en i Palermo, og de har ikke minst Kevin Campbell i Bundesliga i Leipzig, en veldig bra spiller, en sentral spiller, en av de bedre i Bundesliga. De har spillere i Frankrike, og de har spillere i Russland, Tyrkia, Holland, Polen, som alle spiller fast på sine respektive klubber. Og så har de jo også selvsagt en keeper, en Jan Oblak, som kanskje den mest kjente spilleren, som ikke har spilt på en stund nå, først og fremst på grunn av, som man sier, så er det skadet og skulle bli ordentlig frisk, mens andre kanskje har opplevd at det kan være andre grunner at han ikke spiller. Så mange gode spillere. De spiller en utgangsformasjon, ofte 4-4-1-1. Det er det de har gjort de siste kampene. Hvis du ser på måten de forsvarer seg på i forsvarsspillet, så har de en bra defensiv struktur i laget, spesielt når de har spillet foran seg. Og så sliter de litt mer når det blir slått litt lengre, og det blir at de må ut av posisjon. Sliter litt på andre baller. De sliter en del på innlegg. Så der ser vi at der har vi noen gode muligheter. I forhold til angrepsspillet, så ettersom de har så gode ballspillere, så er de jo først og fremst et lag som ønsker å spiller veldig mye possession, men i tillegg så er de også gjennombrudshissige når de ser muligheten for å gå hurtig i angrep. Sånn enkeltspillere så er det jo da Campbell som er god, Kurtic fra Spal i Serie A, god midtbanespiller, Saik som er en veldig ung fremadstormende spiller i Empoli, som har kanskje vært deres beste spiller de siste kampene. Det er først og fremst de tre, og så har de også andre spillere i andre posisjoner som holder et høyt nivå. Gode individualister, to sentrale midtbanespillere som til enhver tid ønsker å hente ball, og mye av spillet skal innom. Og så har de kanter som trekker tidlig inn i banen, som gjør at de åpner rom for sidebackene, to offensive sidebackene som liker å komme rundt og slå innlegg. Og gode dødballføtter, og som gode lag fra alle land fra Balkanområdet, har alltid gode skyttere, langskyttere, og det har de her også. Og som sagt, fått veldig dårlig betalt i begge kampene. De var bedre mot enn Bulgaria, men tapet 2-1, og de var bedre enn Kypros, og tapet 2-1. Og så vet vi at det er laget her etter to tap, så må de jo hit og vinne og angripe, og så får vi se hvordan de tar an oss. Men vi er i hvert fall forberedt på det de kommer med, og så blir jo resten opp til oss. Takk skal du ha, Perry. Det var Slovenia. Vi innledet altså Nations League med seier mot Kypros før det ble tap borte mot Bulgaria. Og før troppen, Lars, så skal vi se litt nærmere på den siste kampen. En analyse, hva det var som preget matchen. Ja, precis. Jeg tykte det var et bra tilfelle så her, når man får komme ut litt grann da, medialt, at prate litt om det og då har vi ju det här att vad som kan inträffa i internationell fotboll, så här ser ju inte allt ut, men tyvärr i mina ögon så händer det ganska ofta. Jag vill också påpeka det jag säger nu, så vi är inte på något sätt perfekta, men tittar ni tillbaka på Bulgarienkampen, jag ska säga det också, att det här är delar av feedback som vi kommer att ge till spelarna också, va? Så i den här matchen var det ju alltså väldigt mycket utifrån min analys filmning och time wasting, om man får använda det engelska uttrycket. Och det tycker jag är ett problem i fotbollen. Jag har sagt länge det här att jag tycker alltså att man ska gå ner på 2x30 minuter effektiv tid. Och att jag säger det här har ju knappast någon betydelse, eftersom det beslutats av International Board och där är inte tränare så mycket involverade. Men jag tror att fotbollen skulle tjäna väldigt mycket på det. Och ser man på en sån här match mot Bulgarien så är det väldigt svårt för domaren. Så att det jag kommer att säga nu är alltså, jag tycker att han gör misstag, domaren, men det gör ju vi också. Så att vi skyller definitivt inte förlusten på domaren, för att hantera det här när man får en frispark med sig
ligger kvar och låter tiden gå. Vad ska domaren göra för någonting? Ja, han kan lägga till en massa tid. Men vi fick ju 5 minuters tillägg i den här matchen. Och det, man har ju, kan ju räkna på lite olika sätt. Men matchspeltiden var drygt 20 minuter i andra halvlek. Och framförallt var det väldigt mycket efter deras mål. Men varför vi gör den här feedbacken till spelarna, det här är någonting vi har snackat om hela tiden, att vi ska fokusera på oss själv. Så det är det här vi måste lära oss av hela tiden. Va? Så att det här tycker jag är ett sätt att uttrycka det på, som vi redan använt med spelarna flera gånger under lång tid. Va? Vi ska aldrig skylla ifrån oss. De gjorde ett mål, vi gjorde noll, och därmed är de bättre och vinner matchen. Va? Och vi ska aldrig skylla ifrån oss. Vi ska titta oss själv, och därför är det väldigt viktigt det här hur man presterar. Och jag skulle säga att den här prestationen vi gjorde där nere var väldigt bra i vissa avseenden. Alltså vi kontrollerar kampen till 98%. Arbetsinsatsen, man kan inte begära mer av spelarna. Vi har ett nästintill 100%igt försvarsspel som är fantastiskt bra. Däremot så var ju inte vårt angreppsspel, som ni kommer att få se lite statistik snart, inte speciellt bra. Framförallt inte efter de hade gjort 1-0-målet. Om man tittar på statistiken då, så ser ni ju här att det här är ju en match vi kontrollerar. Det är en relativt chansfattig match, får man säga. De har en målchans som de är mål på. Vi har 3 målchanser. Sen ser ni att vi dominerar statistiken. Vi dominerar också en sak som jag kommer tillbaka till där. Och det är, om ni ser på frisparkar då, så drog vi på oss 29 stycken och de 11. Trots att vi kontrollerar matchen och dominerar matchen, som ni ser över statistik. Vi har så bra press och tryck på dem, så de måste alltså klarera 54 gånger mot våra 13 gånger. Va? Så det där tycker jag är ganska intressant för att visa varför jag menar att vi har en kontroll på den här matchen. Men vi tappar den. Va? Och det är inte bra. Det är förbannat dåligt, för att uttrycka sig rakt på sak. Och vi har pratat väldigt mycket, och det här kommer de att få riktig feedback på. Va? Det här är en match alltså där vi tappar fokus på oss själva. Vi blir stressat och okoncentrerade i den här matchen, så vi spelar inte som vi ska göra. Vi drar bland annat på oss alldeles för många gula kort, som är en orsak då varför vi kommer in i en stresssituation. Jag har redan sagt det här med att vi drar på oss alldeles för mycket frisparkar, speciellt som matchen såg ut, så hade inte vi behövt gjort det. Så att den här filmningen och time-wastingen som förekommer i den här matchen, det måste vi lära oss va, och kontrollera på ett helt annat sätt. Och det påverkar. Så tittar ni, om ni vill titta om på andra halvlek, framförallt efter målet, så påminner det väldigt mycket om det vi gjorde i Nordirland första matchen. Det blir väldigt mycket långa uppspel, och det är inte fel. Men vi spelar långa uppspel för tidigt, och när inte laget är i position för att göra det. Och jag kan bara hitta den förklaringen att efter 1-0-målet där, så blev det stressat. Va? Vi stod inte upp och spelade det spel som vi borde ha gjort och haft lite mer tålamod. Och jag ska visa er 3 klipp bara från den här. Det här började alltså, som ni ser på klockan där uppe, redan i första halvlek efter 15 minuter, så har ni en situation. Och här har vi plockat ut väldigt många sekvenser som vi kommer att visa spelarna sedan när vi kommer fram till det här. Men om ni tittar här vad som händer då när det inleds med att Josh blir stämplad om filmning och time wasting. Ni ser ju själva uppe hur lång tid det här kommer att ta nu innan spelet återupptas igen. Och det är sådana här situationer jag menar. Man får inte bli frustrerad även om man har rätt att bli då. Jag har ju en förståelse för spelarna. Det är ju dessutom tyvärr väldigt vanligt i fotbollen det här att man då håller på och ska diskutera och påverka och försöka va. Men ni kommer att se här, den här sjuan här, alltså, han är lite huvudfigur i det här spelet. Han är en riktigt bra filmskådespelare tycker jag. Så att han börjar ju faktiskt här med att han är på gränsen mellan gult och rött kort i sin stämpling. Va? Och ni kommer att få se på reprisen här vad som händer. Och det här ser man ju kanske inte alltid i fotboll om ni inte går igenom matcherna noga. Det här händer ju väldigt mycket sådana här saker. Och därför har vi pratat väldigt mycket om det här med hållningen va. Jag kan ju ge ett exempel. Vad Island tyckte jag var väldigt bra på, så var en av framgångsfaktorerna. Tar ni EM-slutspelet, samma startelva, 5 matcher. Ingen blev avstängd på 2 gula kort. Så där har ni en situation när det såg ut. Här har ni en annan också. Här kan man, är det nog säkert en riktig frispark som döms man. Men då blir vi frustrerade. Han filmar samtidigt tycker jag och hjälper till. Man kan säga att det är en korrekt frispark i det här avseendet. På Sörlott. Nu ser vi inne då efter 1-0-målet. Va? Och det är här vi måste lära oss att hålla oss kalla hela tiden. Då. Han är inte speciellt mycket in i ryggen.
Jag menar, jämför ni med en Premier League-match här så, då är det ju jobbigt för domaren eftersom det här förekommer nästan i varje närkamp i slutfasen av matchen. Så ni ser klockan går här. Det började 60:58 det här, va? Och nu är vi uppe i 61. Vi hinner göra ett byte. Det kommer att hända mycket mer saker här innan spelet återupptas igen, va? Så vi fördröjer inte tiden med bytet den här gången därför att det ligger spelare som ni snart kommer att få se ute på plan. Och så går en besviken Stefan av, vilket han ska vara. Så snart ska det komma in en bild här, hoppas jag, på det kommer att hinna se en repris till på det som inte är så göj att se, men det är ju verkligheten, den måste man se också. Och det är deras mål då som de hinner sända i repris här, medan det pågår skadebehandling nu då. Och det konstiga är ju med alla de här skadebehandlingarna att nästan alltid så är spelarna helt friska efter 30 sekunder eller en minut, va. Det pågår fortfarande, så det gäller tålamod ibland i fotboll, och det är våra spelare måste lära sig. Nu har det alltså gått 62:20 där som ni ser. Fortfarande är det spelare som ligger. Och domar, som jag sa, rullar till alltså 5 minuter i den här matchen. Och man kan ju fundera på det här. Så jag hoppas att vi skulle ha makten att få in det här med effektiv speltid i fotboll också. För det är en hopplös situation som ni ser för domaren. Vad ska han göra, va? Han vet ju inte hur allvarligt skadad spelaren är, självklart, va. Så här då blir det lite frustration och såna här saker hos oss, va. Han står och väntar och vill börja spela för att jaga en kvittering. Så tålamod, det är viktigt i fotboll. Även när man går på Norges presskonferenser sen jag började, så måste ni ha tålamod, mina vänner. Så han vill med en repris till. Och äntligen här så kommer spelet igång alltså efter 63:13. Sen har ni en till här, och den här tog jag med mer då för det här med filmning. Alltså det första kortet, jag skulle kunna visa er det, men Svein tyckte inte vi skulle kräva för mycket tålamod av er. Det första gula kortet Håvard får, det är absolut inte ett gult kort i mina ögon. Det är också en klar filmning. Det här är däremot, tycker jag, ett gult kort, men det är också filmning väldigt mycket, va? Bara för att visa. Och det här tror vi att vi kommer att möta också nu när vi spelar mot Bulgarien nästa gång. De är skickliga på att få motståndarna i balans. Det här som ni ser är ju en hög spark av Håvard. Men jag vill att ni ska titta på någon repris. Han träffar honom inte, och ni ser han tar sig för ansiktet och spelar ju då att han har blivit väldigt illa träffad. Så att jag vet inte vad domaren tänkte här i början, om det, han tänkte det var ett gult kort och han går dit och kollar, va. Antagligen kanske han hade bestämt sig, för att det är en hög spark. Man får inte, även om man inte träffar, sparka högt. Va? Men jag tror jag ska bara hålla kvar så ni får se en repris till. Så jag kan inte se att han träffar honom uttaget, och han träffar honom möjligtvis lite snuddar på hans arm. Men absolut, han drar ner foten direkt. Och så håller han sig, som ni ser då, för ansiktet, och ser ut ungefär som att, ja, det är nog dags för pensionering för den spelaren. Så att vad vi kommer att prioritera i våran återkoppling här för spelarna, det är ju det här att vi måste bli bättre på att behålla våran fokus på oss själva, va? Att vi kontrollerar oavsett hur motståndarna uppträder. Vi kan inte göra någonting åt nivån domaren lägger saker och ting på. Det här tror jag är en sån viktig del att spela internationell fotboll idag. Och de har ju så mycket ögon på sig, domarna, i landslagssammanhang, så att jag tror ofta att man lägger nivån kanske då lite lägre i landslagssammanhang, va. Sen spelar vi i division 3, och då får vi också oftast kategori 3-domare, va. Men som jag sa, jag skyller inte från någonting. Jag ska inte säga att jag respekterar Bulgarien, men jag tycker att de är smarta, de är duktiga, de får motståndarna i balans på det här sättet. Så vi måste lära av det här. Slut, så ska vi gå in på det ni antagligen kom hit för med truppen. Då gör vi det. Truppen får vi upp på skärmen vart ögonblick. På målvaktssidan, det händer inte så mycket i truppen. Där har vi ju samma tre målvakter, och jag antar att ni funderar på vår fjärde keeper, eller på att säga, det är han inte, men på våran Rosenborgs keeper. Och vi har ju en deal, han och jag, sen tidigare, att får vi problem med någon av de här målvakterna, då är jag välkommen att ringa och kolla upp. Och jag sa till honom då att är han intresserad av att komma med och konkurrera, så är han välkommen att höra av sig till mig. Så att där är det status quo, så ingenting har hänt.
Tittar vi på backsidan, som ni vet, så är det två nya in. Vi har ju två skador där på Birger och Kristoffer. Och här kommer då Hovland och Haitham tillbaka. Och de har ju som tur är nu när vi går in i två då, väldigt viktiga matcher. De har erfarenhet från landslaget, de har erfarenhet från sen Per och jag börja. Så det känns väldigt bra. Och sen som ni såg då med det röda kortet så är ju Håvard avstängd då i första matchen mot Slovenien. Mittbanespelare så blir det då en ny spelare in och det är då Dali som kommer in och förstärker truppen. Annars är det inga ändringar där och på forwardsidan, spissidan så har vi kvar de fyra spissar som vi haft sedan tidigare. Så såg truppen ut och jag ska tillägga också förutom det att jag pratar om att kontrollera kamper. Tittar ni på 2018 alltså, så har vi spelat 6 kamper, 3 hemma, 3 borta. Vi har en förlust. Så att visserligen är det då 4 träningskamper. Men, och vi har dessutom obesegrade på Ullevål faktiskt ända sedan vi började. Så att det är ett väldigt bra facit. Jag tycker att spelarna ska verkligen ha en eloge för vad de har gjort 2018. Vi har kontrollerat samtliga de här 6 kamperna och vi har vunnit 5 av dem. Så kan vi fortsätta på det sättet. Vi har fått till en väldigt hög lägsta nivå. Så jag är väldigt positiv till hur spelarna har presterat frånsett det här att vi tappade fokus då en del av spelet. Så annars tycker jag de har gjort ett fantastiskt bra 2018. Det är, en förklaring till det kan ju också vara titta ni lite på antal landskamper och genomsnittsålder. Trots att vi blev lite äldre den här gången än jämförelse med förra två kamperna så... Det är att vi inte har så där jättemycket erfarenhet i gruppen. Vi ligger alltså på 23 landskamper i snitt och vi har lite för låg medelålder kanske och erfarenhetsnivå då för att det här ska kunna hanteras på ett bra sätt. Men vi kommer att fortsätta försöka hjärntvätta dem så jag hoppas ni ska se ett superdisciplinerat Norge mot Slovenien och Bulgarien nästa kamp. Nu har jag pratat länge så nu ska jag vara tyst om ni inte frågar någonting.